Visst är det spännande att ni nu har fått det här? Det här är otroligt spännande. Och det ska bli väldigt kul den här dagen. Idag nu så har de fått en råvarukorg. Och utav den så ska de komponera en huvudrätt. De har alltså på sig en halvtimme att skriva recept på. Mm. Och ska vi titta till då på hotellsidan också, serveringssidan? Ja, det ska vi göra. Det är ju en rödvinflaska, årgångsvin, som då är det en riktig kork på alltså. Och i äldre viner så kan det ju vara vissa fällningar. Och det är ju de som man vill ta bort så att inte gästen får med någonting utav detta i glaset. Det är väldigt spända miner när de häller upp viner, strimmade. Ja, jo det är det. De är ju väldigt spända inför detta. För de har en jättetuff tävlingsdag framför sig alltså. Det här är bara början. Detta är första momentet egentligen, ja. Alltså. Mm. Det är det. De har ju redan satt viner till en femrättersmeny som de har precis har lämnat in skriftligt. Mm. Och om ungefär en och en halv timme ska de också förklara varför valde de här vinerna till de olika rätterna i den här femrättersmenyn. Vi har ju ungdomar nu ifrån Katrineholm, Nyköping, Stockholm, Mjölby, Lund. Känner du spänningen i luften här idag? Ja, men det är ju lite som en elektricitet just nu där. Jag har med mig Rasmus här som ska representera Sverige i de nordiska mästerskapen 2012 i Finland. Rasmus, vad tycker vi att det ser ut? Ja, men jag tycker alla har börjat bra faktiskt. Det är lite nervositet som nu i början, men jag tycker alla jobbar bra och ser bra ut. Jag tycker också att det känns som att det börjar bli lite varmt i köket, så det är viktigt här att de dricker. Men samtidigt så vet vi att när det verkligen hettar till, det är när maten ska fram. Men jag tycker också att det ser lugnt och harmoniskt ut. De känns fokuserade. I år tävlar man med en förrätt som består av strömming, en dessert med päron och kaka. Jag hade en tanke här som jag skänkte mig själv alldeles nyss, att det här kommer bli otroligt jämnt och svårbedömt. Jag tycker alla ser samlade och fokuserade, vilket är otroligt bra. Det ser ut att, att det finns en grundstruktur i samtliga kök, vilket är viktigt med den här lilla ytan och den korta tiden för att kunna prestera. Elena Andersson, rum 45 har jag. Ja. Ha? Ja, har ni en önskemål? När skulle ni vilja äta? Ja, när den blir hungrig någon gång, vet du. Hej, jag skulle vilja boka bord för två personer i namn Lena Andersson till 7:30 ikväll. Deluxe-rum kvar ikväll. Det är väldigt fint, stort, eget bad, sån här liten mini-jacuzzi. 15,95 ja, per natt. Ja, har ni inget billigare? Okay. Kina restaurang längre ner på gatan. Nej, inte Kina. Gud bevare mig väl. Något italienskt kanske? Italienskt? Ja. Ja, det kan vi också ordna. Men inte pizza? Inte pizza. Nej. Något annat, du vet, kött och rödvin. Ja, men precis. Det är det man vill ha. Ja. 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 Och det ser miserabelt ut på hotellet. Mm. Det är inte städat. Och det finns inga handdukar. Oj. Och jag hade beställt en extra kudde. Men det finns ingen alls. Och när man kommer in i hallen, då går det inte att få fart på lyset. Ja, här inne i Dackemotsalen är det speciellt inbjudna gäster faktiskt som sitter vid borden och ska äta av. Och jag njuter av det allt som de här duktiga ungdomarna har gjort. Och då ska vi träffa här LRF-basen här. Mr. Borring, så får du och jag prata lite. Vi vänder oss mot kameran där, ska du se. Du får le om du vill mot kameran. Jag sa just det. Det här borde angå dig i allra högsta grad som LRF-bas. Ja, det här är jätteskojigt. Det här är ju ett sätt att höja värdet så att säga i råvaran. Alltså när de stolta kockarna då komponerar olika rätter, då ser man att de väldigt bryr sig om råvaran. Och det är ju det som vi som bönder har nytta av då, att det finns så att säga, någon som ska producera den råvaran med stolthet. För den har vi kommit ifrån lite grann i det slaskätandet i Sverige, där vi bara äter så att säga anonyma råvaror. Mm. Där vi egentligen inte bryr oss speciellt mycket med annat än om pris, va. Gott. Ja,
Jag tycker det ser bra ut. Samtliga har väl den största nerven och pressen har ju lagt sig nu. Det är några som är jätteduktiga. Mm. Ja, så det är riktigt roligt att gå runt och prata med dem. Men vad ser du där på att de är duktiga? Ja, man ser direkt i handlaget. Och sen blicken hur de jobbar. Mm. Det tror jag att man ganska tidigt ser. Mm. Och samtalen har kommit igång mellan dem? Ja, jag tycker det. Ligger de bra till i tid? Jag har pratat med några stycken och det känns rätt, säger de. Just nu väntar vi på att få reda på, vi ska presentera vårt bord då, som vi har dukat upp det. Och så ska vi förklara om vi har några ändringar så som vi har tänkt på, som vi har tränat på. Fast det inte har funnits rätt redskap och så egentligen. Ändringar utifrån det ni hade arbetat efter? Ja, precis. Mm. Då har vi gjort lite provisoriska ändringar så liksom. Och sen så ska vi också presentera vad vi ska ha för drycker till menyn som vi har fått. Mm. Ja, och sen så ska vi börja och servera gästerna som kommer snart också. Snacka om full gas, men det är det här. Och det börjar imma igen på fönstren till och med här borta. Och alla har bråttom, det smakas av. Det luktas på, det ställs fram och det bärs ut hela tiden här. Då har vi kommit fram till de som kommer att få en medalj. Och på tredje plats på en bronsmedalj hamnar Stockholms hotell- och restaurangskola Johannes Hov. På andra plats, det vill säga silvermedalj i servering, så kommer ett par som har kämpat mycket, mycket, mycket idogt under hela dagen. Men som fick se sig besegrade med några få poäng där också. För det är väldigt små skillnader egentligen. Och på andra plats så är det Dackeskolan Mjölby. Trots ganska bristfälliga kunskaper i matematik, ekonomi, genomgående, så har tydligen i vilket fall som helst Täby räknat ut att det blir de som blir guldmedaljör. Då går vi över till prisutdelningen för hotelltävlingen. Det var en riktig strid på kniven hela vägen fram till rollspelen i eftermiddags.
Sen är det ju så att någon måste ju hamna högst upp på prispallen i en tävling, även om egentligen alla som har varit här idag och tävlat faktiskt är vinnare. Juryns motivering till guldplatsen låter: en jämn och hög prestation av två drivande, positiva och professionella tjejer. Stort företagstänk i kombination med hög service och omtanke. Och de som är kvar då, det är gymnasieskolan Vipan i Lund. Vi tar brons först då. Det är en skola i södra Sverige som heter gymnasieskolan Vipan. Och då är vi alltså framme vid silver- och guldplaceringen på kocksidan. Och det är där som det är många myror som har krupit i mitt huvud i eftermiddag. 1,3 poäng som skiljer de här två lagarna åt. På en nivå på 150 poängs nivån. Och den som fick silverplatsen där, det är Nyköping. Och det betyder det att guldmedaljen och pokalen, den går till Dackeskolan Mjölby.